ska man säga aloha. Jag har ett litet videoanlägg här med, jag tänkte göra en från varje ö typ. Vi har jättemycket aktiviteter planerade och självklart ni kommer vara med där på första paket. In English, hello or aloha. I was thinking to make some videos like from every of the islands we're going. And we have a lot of activities planned and we will be on first row to see whatever. Almost up in the diamond head, and this is amazing.